Därmed avsluta. Kammaren debatterar då svaret från utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna, på interpellation 9 av Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Den i Iran dödsdömde svenska medborgaren Ahmadreza Djalali. Ordet går först till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Lars Adaktusson har frågat mig om jag kommer att vidta några åtgärder med anledning av att Ahmadreza Djalali nu har ställts inför en iransk åklagare. Om jag kommer att vidta några åtgärder med anledning av Djalalis allvarliga hälsotillstånd och den uttalade risken för insjuknande i covid-19 samt hur jag i övrigt kommer att agera i fallet Djalali. Vidare har Lars Adaktusson frågat mig om jag kommer att ta något initiativ för att kontakta de länder som har erbjudit sig att ta upp ärendet med den iranska regimen. Jag vill börja med att framhålla det stora allvar med vilket jag och regeringen ser på Ahmadreza Djalalis fall. Hans situation är utan tveksam fortsatt mycket allvarlig och våra ansträngningar för honom fortsätter med oförminskad styrka. Ahmadreza Djalali har inom sin profession, katastrofmedicin, bott och arbetat i flera länder och jag kan konstatera att det finns ett intresse och ett engagemang för hans fall också bland dessa länder. Sverige kräver att dödsdomen mot Ahmadreza Djalali inte verkställs och att vi har tillsammans med övriga EU protesterat mot dödsstraffet vid upprepade tillfällen. EU är en drivande aktör i arbetet för att avskaffa dödsstraffet och Sverige har en aktiv del i detta arbete. I våra kontakter med företrädare för Iran så framhåller vi också oro över Ahmadreza Djalalis hälsotillstånd och vi understryker vikten av att han ska få den vård som han behöver. I enlighet med de rättigheter som följer av Wienkonventionen om konsulära förbindelser så begär vi kontinuerligt också på hög nivå att konsulära besök ska kunna genomföras hos Ahmadreza Djalali. Iran har dock valt att inte gå oss till mötes och man har inte beviljat tillstånd för besök med hänvisning till att man betraktar Ahmadreza Djalali som enbart iransk medborgare. Även detta ser jag och regeringen mycket allvarligt på och vi delar inte den bilden. I samband med utbrottet av covid-19 släpptes ett stort antal fångar i Iran. I anslutning till att informationen om dessa frigivningar nådde oss reste vi även Ahmadreza Djalalis fall och betonade ånyo hans hälsosituation. Detta skedde dock utan att vi fick gehör. Regeringens röst är tydlig i kraven gentemot Iran och vi kommer inte att ge upp våra konsulära ansträngningar för Ahmadreza Djalali. Lars Adaktusson nämner i sin interpellation även ett möte på Sveriges ambassad i Teheran nyligen där Ahmadreza Djalalis advokat, men inte Djalalis syster, släpptes in. Jag vill upplysa om att det på grund av den svåra situationen som råder med covid-19 i Iran har fattat beslut om att minska antalet besök till ambassaden. Detta för att skydda både besökare och ambassadens personal. Den som avser besöka ambassaden informeras alltid om dessa regler på förhand. UD i Stockholm står liksom tidigare i nära kontakt med Ahmadreza Djalalis hustru Vida Marania och ambassaden i Teheran står i kontakt med Ahmadreza Djalalis juridiska ombud och Djalalis i Iran bosatta anhöriga. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lars Adaktusson, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman. Inledningsvis, tack för svaret på mina frågor om det här djupt tragiska fallet. Jag delar bedömningen att situationen för Ahmadreza Djalali är djupt allvarlig. Hans hälsotillstånd har på sistone försämrats. Samtidigt konstaterar jag att utrikesministern inte svarar på frågorna i interpellationen. Exempelvis om vilka åtgärder som har vidtagits från svensk sida med anledning av det försämrade hälsoläget. Om kontakter har tagits med de länder som erbjudit sig att hjälpa till och ta upp fallet Djalali med den iranska regimen. Förhoppningsvis får vi svar på de frågorna längre fram i debatten. Fru talman, det är riktigt som Ann Linde påpekar att det finns både ett stort intresse och engagemang för Djalalis öde utanför Sveriges gränser.
Flera oberoende FN-experter, Amnesty International, Europaparlamentet, 135 Nobelpristagare, kollegor vid Karolinska institutet i Stockholm, samtliga anser utifrån olika granskningar att Jalali är oskyldig. Och som en följd av detta omedelbart måste friges. Det som kallas oskuldspresumtion, den centrala rättsprincip som anger att en anklagad person ska betraktas som oskyldig tills motsatsen bevisats, måste självklart också vara grundläggande i UDs hantering av konsulära ärenden. Därför, fru talman, är det anmärkningsvärt att utrikesministern i sina offentliga uttalanden om Jalali inte ställer krav på att han ska friges omedelbart. Precis som i andra sammanhang säger Ann Linde i svaret på min interpellation att Sverige kräver att dödsdomen mot Ahmadreza Djalali inte verkställs. Men något krav på frigivande finns inte. Detta väcker förstås frågor. Det noteras bland de människorättsorganisationer och företrädare för andra länder som är engagerade i fallet. Med största sannolikhet noteras det också i Teheran, dessvärre. Helt nyligen så ställdes Ahmadreza Djalali inför en åklagare. Utrikesministern nämnde det. I hotfulla ordalag meddelades att hans tid snart är ute och att agerandet från Sverige tyder på att ingen på allvar bryr sig om hans fall. Hånfullt konstaterades att ett verkställande av dödsstraffet visserligen skulle leda till svensk kritik, men att det snart skulle blåsa över. Så, fru talman, agerar en skurkregim vars fullständiga förakt för sanning, humanitet och människovärde genomsyrar allt den gör. Jag vill fråga utrikesministern hur de ser på den iranska regimens agerande i det här fallet. Och varför uttalar inte Ann Linde något offentligt krav på ett omedelbart frigivande av den svenska medborgaren Djalali? Tack för det, utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, situationen för mänskliga rättigheter i Iran är fortsatt allvarlig. Och jag vill ta upp några aspekter av läget i Iran och vad den svenska regeringen anser om det. Låt mig börja med Ahmadreza Djalalis situation. Regeringens röst är mycket tydlig i kraven gentemot Iran. Vi kräver med en fas att hans dödsdom inte ska verkställas. Det här är också något som jag personligen tagit upp i mina kontakter med min motsvarighet, utrikesminister Zarif. Den omfattande tillämpningen av dödsstraffet i Iran, inklusive mindreåriga förövare, är mycket bekymmersam. Sveriges hållning när det gäller dödsstraffet är väl känt. Det är ett omänskligt, grymt och oåterkalleligt straff som strider mot de mänskliga rättigheterna. Vi fördömer dödsstraffets tillämpning i alla dess former. Sverige har också varit tydlig med hur allvarligt vi ser på uppgifterna om de höga dödstalen i samband med demonstrationerna i Iran under senhösten 2019. Jag har själv tydligt fördömt det våld som demonstranterna utsatts för i samband med demonstrationerna och framhållit vikten av att mänskliga rättigheter i Iran respekterat, inklusive yttrande, mötes- och föreningsfrihet. Jag uppmärksammade också nyligen en rapport som Amnesty International publicerade den 2 september om kränkningar av mänskliga rättigheter efter demonstrationerna i Iran i november 2019. Här uttryckte jag regeringens stöd för full utredning av rapportens uppgifter. Den svenska regeringen kommer fortsatt att ha en uppriktig bilateral dialog med iranska företrädare i dessa frågor. Den tydliga svenska linjen framförs ibland endast direkt till Iran och ibland, när det så bedöms gynna saken, också offentligt. Jag uttryckte på sociala medier den 14 september min bestörtning över avrättningen av brottaren Navid Afkari. Dessförinnan, den 9 september, uttalade Sverige genom vår MR-ambassadör Annika Ben-David kravet att Navid Afkaris dödsdom inte skulle verkställas. Vi arbetar också aktivt inom EU och FN.
Inom EU som står enat i frågan om dödsstraffet bidrar Sverige till gemensamma uttalanden. EU fördömde också samlat avrättningen av Afkari i ett uttalande 14 september. Sverige deltar också i att uppvakta de iranska myndigheterna, ofta till stöd för enskilda dödsdömda fångar. Så har också skett i fallet Ahmadreza Djalali. Detta gemensamma agerande ger ökad tyngd. Jag vill här framhålla att självfallet så samråder vi med andra länder i Djalalis fall, även om jag inte kan gå närmare in på med vilka länder detta sker. I november 2019 granskades Iran återigen FNs universella granskningsmekanism, Universal Periodic Review. Denna gång gav Sverige Iran rekommendationer om avskaffande av dödsstraffet, fullt tillträde till specialrapportören för mänskliga rättigheter i Iran och skydd av människorättsförsvarare. Inom FN är Sverige också aktiv genom EU förhandlingar av en årlig resolution om situationen för mänskliga rättigheter i Iran. Regeringen fortsätter oförtrutet att främja respekten för mänskliga rättigheter i Iran, både bilateralt och i multilaterala forum, genom att använda en bred palett av olika instrument. Självfallet fortsätter våra ansträngningar för Ahmadreza Djalali med oförminskad styrka. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lars Adaktusson. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, den här debatten handlar ju om ett konsulärt ärende mellan Sverige och Iran. Men det handlar framför allt om en tragedi för en oskyldigt dömd 49-årig svensk medborgare och hans familj. Hustrun Vida. Två barn som sedan 2016 lever i en konstant oro för sin pappa. Utrikesministern intygar att fallet tas på största allvar. Att stora ansträngningar görs, att Djalalis situation tas upp direkt med den iranska regimen när tillfälle ges. Detta välkomnas självfallet av alla som är engagerade i det här fallet. Men även det som inte görs, Ann Linde, måste kunna diskuteras, speciellt i den situation som råder. Varför ställs inte krav på en omedelbar frigivning? Varför kontaktas inte USA, Belgien, Schweiz, de länder som enligt Djalalis advokat har erbjudit sig att hjälpa till? Varför får samma advokat beskedet från svenska ambassaden i Teheran att inget mer finns att göra i fallet Djalali när UD här hemma säger något helt annat? De här och andra frågor behöver besvaras. För att ge Ahmadreza Djalali och hans anhöriga hopp. Men också för att allmänheten ska känna förtroende för den myndighet som är ansvarig för det som görs och för det som inte görs. Så återigen, Ann Linde, svara gärna på frågorna. Tack för det. Då går ordet till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Våra ansträngningar för Ahmadreza Djalali fortsätter med oförminskad kraft. Vi tar kontinuerligt upp hans fall med företrädare på Iran på hög nivå, både i Stockholm och i Teheran. Jag har själv tagit upp fallet med min iranska motsvarighet, utrikesminister Zarif, vid upprepade tillfällen. I våra kontakter så kräver vi att påföljden omvandlas. Vi framhåller också Ahmadreza Djalalis oroande hälsotillstånd och vi understryker vikten av att han får den vård som han behöver. Som Lars Adaktusson känner till så är Sveriges hållning när det gäller dödsstraff mycket känd. Sverige och EU fördömer tillämpningen av dödsstraffet i alla former. Ett intensivt arbete sker för Ahmadreza Djalali både i Stockholm och vid ambassaden i Teheran. Vi står i fortsatt nära och kontinuerlig kontakt med företrädare för Iran. I de här kontakterna så framför vi med emfas Sveriges och övriga EUs syn på dödsstraffet och att Djalalis dödsstraff ska omvandlas. Genom vår ambassad i Teheran så deltar vi i gemensamma EU-demarscher till det iranska utrikesdepartementets rättsväsenden.
Vid den senaste EU-demarschen i fallet så togs också den oroande informationen om Ahmadreza Djalalis hälsotillstånd upp. Tack, fru talman. Tack för den och ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till Lars Adaktusson. Varsågod. Tack, fru talman. Det är bra och ska välkomnas att Sverige går i bräschen för kampen mot dödsstraffet. Det gäller i alla sammanhang, överallt, var det än sker i världen. Men tyst diplomati, undvikande svar och diskreta kontakter har sin tid och sin givna plats i hanteringen av svåra konsulära ärenden. Problemet är att i fallet Djalali så är det skedet passerat. Såväl han själv som hans närmaste larmar ju om att situationen är akut. Tiden, Ann Linde, håller på att rinna ut. Av det skälet så måste den svenska regeringens budskap till den iranska regimen tydliggöras och skärpas väsentligt. Fortsatt normala relationer och diplomatiskt umgänge med en diktaturregim som vägrar frige en oskyldig och svårt sjuk svensk medborgare är en omöjlighet. Fortsatt svensk stöd till det för Iran så viktiga internationella kärnenergiavtalet, JCPOA, borde likaledes vara en omöjlighet i den här situationen. Det är den typen av besked som måste förmedlas till regimen i Teheran. Och jag hoppas att regeringen är villig att agera på det sättet innan det blir för sent. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Och tack, Lars Adaktusson, för interpellationen i den här viktiga frågan. Sveriges position när det gäller mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer är tydlig, och vi framför den regelbundet och offentligt i våra kontakter med Iran. Vår syn på MR-situationen i Iran framgår också av de offentliga rapporter som UD tar fram och som uppdateras regelbundet. Det täcker inte minst frågor om diskriminering av kvinnor och flickor, respekt för yttrandefrihet och naturligtvis också tillämpningen av dödsstraffet. Jag vill försäkra att Sverige kommer att fortsätta att vara en drivande och tydlig röst för respekten för de mänskliga rättigheterna, demokrati och rättsstatens principer och alla likas värde. Vi kommer att fortsätta och regelbundet ta upp de här frågorna med Iran. Jag vill avslutningsvis upprepa att jag ser med stort allvar på Ahmadreza Djalalis situation, och våra ansträngningar för honom fortsätter med oförminskad styrka. Sverige kommer att fortsätta att kräva att dödsdomen mot Ahmadreza Djalali inte verkställs. Våra krav på fullt konsulärt tillträde kvarstår. Vi är fortsatt oroande över Ahmadreza Djalalis hälsotillstånd och fortsätter att kräva av iranska företrädare att han ska ges den vård han behöver. Tack, fru talman. Tack för det.